と撮ってるけど、hoppas att det går. Asbra isen. Det är klart. Det är därför det här. Fryser lite eller? Ja, det är lite småkallt. Nej. Men det är ju Sverige så. Ja, 5 minuter har det gått. Vi har bytt så att vi har bara ett byte kvar. De som ligger etta och tvåa har inte bytt. Klokscheisen står inne i depån och reparerar styrväxlar och annat. Och skydda har kört av. Ligger långt ner. Vi kör utan oljekyl och spoiler just nu. Det gäller bara att ligga i. Thank you.
Thank you.
Putter. Man måste betala lite extra till SSC. Om man inte betalat användningsgiften alltså? Nej, just det. Har ni betalt elströmmen? Jajamensan. Ja. Hur har det varit idag, Patte? Ja, det har varit underbart. Helt det varit, grymt. Ja, det var bra. En gött race eller? Ja, bra race. Flutt på bra. Bilen känns grymt. Har du kört fort? Ja, hyfsat tror jag.
Det var det. Det var fortast jag kört här på den här banan. Nu har vi har sett. Det är de som jobbar och sliter hela helgen. Man aldrig var på skit själva. Är det så? Så är det. Så är det, va? Två och en halv timme. Jävligt sjukt. Ja, hela banan är vänt. Det går sönder varenda gång här. Ja. Första gången vi har brutit. Vi har kört här. Alltså våran BMW, den är helt sjuk. Den höll aldrig en 3 timmars lopp när vi körde. Den gick alltid 8 timmar. Så kommer man hit, går 12 timmar. Varje gång. Men den mår bättre nu med en öl, Lisa. Ja, gör den. Mark, vi kör här, originalbilen, den var original. Den hade gått. Den hade gått. Fy fan vad fränt du. Du hade vunnit, Niklas. Ja, men det värsta är, jag kan inte ens ladda när du har med en sån. Jo. Vad gör på du? Fan, det är fegt. Jag vill bara hälsa till mamma och pappa, alla jag känner. Tack pappa för att du har stöttat och hjälpt mig jämt och ständigt. Jag vill att vi ska komma till tältet. Vi ska komma till tältet. Ja. Tack och hej. Fan vad främst att åka V8. Sen slant det till. Och här är vi. Och vi vann! Ja! Vi vann! Ja! Bäst! Målgång efter 12 timmar. Det är jävligt mörkt. Här har vi depån. Allt är avgjort. Och alla jublar.